Flera personer är inblandade i ett stort bråk vid Globenområdet i Stockholm nu eh, kring halv tolv. Enligt uppgifter till polisen är ett tjugotal personer inblandade i detta. Bråket, bråket eh, har ägt rum utanför tunnelbanestationen vid Globen. En person ska vara lindrigt skadad efter ett slag över näsan, här enligt polisen.